Hej och välkommen till chokladprovning med Anders. Detta är fjärde avsnittet. Vi kör vidare. Idag har jag tänkt att prova två stycken choklader. En rättvisemärkt och en lite starkare än vanligt, en 85%. Jag tänker prova alla Palantin Peru Grand Cru. Det är en rättvisemärkt choklad från den lilla ön Belle Île-en-Mer utanför Bretagnes kust. En svensk tjej och en fransk kille startade den här chokladfabriken. Så att det är en liten halvsvensk choklad. Rättvisemärkt har ingredienserna kakaomassa, socker, kakaosmör, sojalecitin. Och det är 70% kakaohalt i den här. Den andra chokladen är Michel Clusel Grand Noir 85%. Jag ska zooma in här så vi kan se hur den ser ut. Michel Clusel hävdar att han bara har kakaomassa, kakaosmör, vanilj och socker i sin choklad. Den är helt ren. Det där med chokladprovning, vad var det vi sa? Det är bara att titta, lukta och smaka. Det finns andra ingredienser när man gör en riktig chokladprovning så där som alla puritaner vill att man ska göra. Och det är ju att man då, förutom att titta på den, lukta på den, också bryta den. För att se hur den är gjuten och känna konsistensen med händerna och höra med ljudet. Men det fungerar ju inte överallt. Ibland har man för varmt i rummet, ibland har man för kallt. Och ibland så är en chokladbit gjuten ganska tjock och ibland är den gjuten ganska tunn. Så det ger oftast ingen bra indikation på, speciellt inte om man blandar. Men om man tar från samma tillverkare så brukar man ungefär få samma tjocklek på bitarna. Nu har jag två olika tillverkare så får vi... Jag kör inte det med brytbarheten. Sen så ska man försöka hitta de här nyanserna som kan finnas i choklad. Alltså allt ifrån röda bär till mörka bär. Allt ifrån syrligt till sött. Och det krävs kanske en viss övning för att hitta de här sakerna. Så hemma vid. Ta och öva på. Köp en choklad vilken som helst och öva på att titta på den, lukta på den, smaka på den. Vi tar en liten bit och så tittar vi på La Palantin Cru Peru. Rättvisemärkt. Och ekologisk antar jag också. Och jag känner doften redan härifrån fast jag inte ens har fört upp den till näsan. En chokladbrun färg, lite mer åt det svarta nyanshållet än det röda nyanshållet. Det står inte vad det är för böna, men det spelar mindre roll för min del i långa loppet. Vi tar och luktar på den. Vänster näshalva brukar tydligen fungera bättre på mig. Jag vet inte, i alla fall så här på måndag eftermiddagar när jag jobbar en hel dag framför min dator och på kontoret och med alla möten och man är svettig och trött och varm. Så ja, det fungerar bättre. Ett litet tips. Gör som när ni provar vin, även när ni provar choklad. Ta en liten sniff först. Och försök, vad är den här doftar? Vad är den här doftar? Den doftar lite trä, lite papper, lite choklad, lite kanel, lite vanilj. Och så tar jag en ordentlig sen. Ja, hittar vi någonting mer? Nej, jag hittar ingenting mer just nu. Jag tar det helt enkelt och biter av eller inte bit. Snabbtuggar den så den finfiljar den i munnen och sen låter jag den smälta. I vanliga fall ska man låta den smälta helt och hållet utan att tugga den. Men snabba på processen. Initial attack av beska och syra. Och det är helt normalt för det är kakaons naturliga smak, egentligen det är beska bittra. Syran
I det här fallet påminner om röda vinbär. Och nu kommer det en klar tydlig smak av kaffe och tobak tillsammans. Och eftersmaken. Mocka karaktär med lite grädde. Här kommer sockret fram mycket mer också. Ju mer chokladen har smält i munnen, ju mer kommer sockret fram. Väldigt distinkt. Det är som ett bordeauxvin. Alltså kompakt. Koncentrerat. En härlig mörk chokladsmak på slutet som finns kvar tillsammans med den lilla söta sockret som kom fram. Det var en riktigt god bit. Det var en riktigt fin choklad tycker jag. Den här skulle jag kunna, ja, jag ger den här en 8. Och snudd till 9, en 8. Nu ska vi inte vara generösa. Det kommer finare choklader i oktober. Då kommer en av chokladtillverkarnas konungars riktigt fina årgångschoklader. Och det ska jag återkomma till. Vi ska prova alla tre årgångarna. Vi går vidare till Michel Cusel. En av Frankrikes bästa chokladmakare. Det är ett släktföretag i närheten av Paris. Tror jag. Ja, inte riktigt. Lite mer åt sydväst. Vi tittar på den. Blank och fin. Lite ljusare än den här Peru-chokladen. Trots att den här är 85% kakao. Detta var 70% kakao. Ja, lite ljus, lite mer rödbrun, alltså inte åt det svarta nyanshållet. Lite rödbrun, lite läderfärgat nästan så. Vi tar och luktar på den. En torr, distinkt nästan trä, ceder, ek, doft med lite vanilj bakom. Djup aromatisk nyans av, jag skulle nästan säga banan faktiskt. Ja, men jag måste inbilla mig. Lite banan, lite bananblad, lite bananskal så. Ja, intressant. Vi tar och provar. Nu glömde jag skölja emellan. Så går det när man tejpar live och inte redigerar någonting. Initialt så har den nästan en såplik karaktär, vilket jag, min tunga, brukar tycka att ju högre kakaohalt desto mer såplik är karaktären, det här 85. Men den är inte så bitter, utan det är mera som lite nöt och lite mandel med, jag skulle nästan säga inslag av faktiskt lite kokad sirap också. Ovanligt i en sån hög procenthalt att man får den lilla fudge-känslan. Mellansmaken är också, här finns det kaffetoner, det finns rostad, nästan rostade kakaobönor i smaken i sig. Och eftersmaken är väldigt torr, lite träaktig och har lite grann av blandning av om man skulle blanda lite socker och lite kanel och lite träspån, känns det som. Och jag har ätit träspån i min dag när jag var yngre.
väl smaka på nästan allting någon gång, dum som man är. Mm. Jag är ingen vän av väldigt hög kakaohalt. 85 brukar gränsen gå på mig, men den här var helt okej. Okay. Det här är en 7a i min värld. Eftersmaken finns kvar länge och den är, det är kaffe och det är choklad ordentligt så att säga. Om ni gillar lite stuns, lite kompakt och så kommer ingen av de här chokladerna göra er besviken. Vi säger hej och tack för den här måndagen, så syns vi nästa måndag för nästa lilla produkt. Hej då!